Välkomna till en diskussion och debatt kring humanioras roll i samhällsutvecklingen. Nu är vi här i den nya Humanisten, det nya huset som är tänkt att vara öppet mot omvärlden med många mötesplatser och många tillfällen att träffas. Humaniora har ju perspektiv som ofta saknas i samhällsdiskussionen. Perspektiv på förändringar, perspektiv på historien. Och kunskap om samhällsutvecklingen som vilar på en vetenskaplig grund är oundgänglig. Och de mångfaldiga synsätt som finns inom humaniora har väldigt mycket att tillföra till den allmänna diskussionen och till samhällsutvecklingen. Vid Nya Humanisten så bedrivs det en stor mängd forskning. Bara för att ta ett par exempel så finns här arbete till exempel med språkutveckling som bedrivs systematiskt och uthålligt. Frågor som vad är egentligen en översättning kan ställas och vad betyder det att skriftspråket får en allt starkare roll? Vad betyder det för våra samtal och vårt sätt att prata med varandra? Eller för att ta ett helt annat exempel. På vilket sätt har det som är Sverige idag befolkats historiskt och hur har de sätt att leva som våra förfäder och förmödrar levde på? Hur påverkar det vårt samhälle idag och hur påverkar det vårt landskap och vårt sätt att leva? Oftast på ett mycket mer kraftfullt sätt än vad vi kanske tror. Så vi har samlats idag för att diskutera lite grann de här perspektiven med några olika personer ifrån verksamheten. Och jag tänkte börja med att ställa en fråga till alla som är här, en i taget. Och kring vilket som är det viktigaste bidraget som just ditt forskningsfält eller ditt forskningsområde kan tillföra samhällsutvecklingen. Och då tänkte jag att vi börjar med Lena som är professor i genusvetenskap. Tack, vad roligt att få börja också. Den här roliga och intressanta diskussionen. Jag tänker så här att genusvetenskap bidrar bland annat, eller kanske främst till att vara med om och både stötta demokratiutveckling. Den kan också vara med om att testa svåra situationer som är riktade, handlar om demokrati. Att demokratin just är ett väldigt fokus för genusvetare att fundera över och bidra till att utveckla. Sen är det ju många processer som pågår som är ett hot mot demokratin och som vi då följer så att säga. Det kan handla om exkludering av vissa grupper, exkluderingar av både känslor och vissa kroppar och som gör det svårare att leva för många. Men också att känna en del av en samhällsgemenskap och där är ju genusvetenskap viktig. Men det finns också en annan dimension som är väldigt kopplad till det humanistiska. Det som också är det mänskliga på något sätt. Och det är det här att utmanar man det som tas för givet. Stereotyper eller lagstiftningar som ingen tänker på och så kan man också öppna för nya sätt att tänka samhällen. Fler liv blir levbara, nya visioner är viktiga och det är ju ytterst väldigt, väldigt viktigt för att för att demokratin ska kunna utvecklas vidare. För demokratin behöver skyddas och utvecklas. Ungefär så. Mm. Tack. Johan, du är professor i arkeologi. Vad säger du? Ja, den forskning som jag direkt och indirekt bedriver, det handlar ju om, kan man säga, långsiktiga perspektiv på människan och hur människan agerar över tid, så att säga. Aspekter kring både mobilitet och migration som är högst aktuella, inte minst för dagens samhälle. DNA har gett oss helt nya rön kring det nu som visar olika migrationsfaser. Isotoper visar på att vi har importerat metall över stora distanser och visar att människans förutsättningar till mobilitet har varit, vi har totalt underskattat det på många sätt då. Bilderna som gestaltas under den här tidsfasen som vi har på hällristningar kopplar också till det här. Båtar, vapen, skepp och dylikt. Man kan också ta upp det här med långsiktighet beträffande resursutnyttjande, landskapsutnyttjande.
som mer och mer forskning i arkeologi kan bidra till dagens samhällsutveckling. Hur man har nyttjat grödor, hur du har nyttjat landskap, hur du har odlat och expanderat i landskapet som mer och mer nu används i dagens jordbruksforskning så att säga då. Men inte minst heller det här med överfiskandet och överproduktion överhuvudtaget. Vi tror ju att grupperna här, exempelvis i förhistorisk tid under bronsålder, hade ungefär samma förutsättningar och resursutnyttjande som grupperna har i nordvästra Kanada. Där man nu går tillbaka till ett hållbart fiske och inte överfiska. Sen är det också aspekter på social ojämlikhet och uppkomsten av detta i ett långtidsperspektiv så att säga. Som inte minst är väldigt viktigt och aktuellt idag då. Där vi ser på bilderna, där vi ser i gravmaterialet att det här är tämligen stratifierade samhällen vi arbetar med och vad det har för implikation. Hur uppstår social ojämlikhet? Hur ska vi hantera den? När lär vi oss av det? Så att säga. Alltså vi kan även prata om, vi är tämligen övertygade att ha ofri arbetskraft långt bak i tiden, det vill säga slavkraft då. Så att där kan man ringa in några av de teman som är väldigt aktuella i arkeologi och som också får implikationer för dagens samhällsutveckling. Tack. Andrea, du är professor i spanska. Ja, och jag är litteraturvetare i en språkinstitution. Så den forskningen som jag bedriver och mina kollegor inom litteraturvetenskap och språkvetenskap på olika språk bidrar med kunskap om språk och också på dessa språk. Man tänker att skönlitteratur är en konstformen som mest använder sig av språk som material för sitt uttryck. Vet vi också att språk är inte bara ord, en samling ord som låter på särskilda sätt. Utan varje ord bär med sig historia, traditioner, drömmar, rädslor. Ord bär också spår av dialekter, sätt att prata, om andra språk som är i kontakt med det här språket. Och också ord kan utöva våld, utöva kärlek och göra motstånd. Och ibland är det samma ord som kan både utöva våld och uttrycka kärlek. Det beror helt på sammanhanget. Så alla den här kunskapen om språk bidrar med, alltså varje språk bidrar med olika perspektiv på världen och olika sätt att förstå världen och vår plats i den. Så på det sättet bidrar den här forskningen som bedrivs inom språkinstitutioner med fler perspektiv, fler nyanser på den paletten som samhället har för att tänka inför utmaningarna och förhoppningsvis ha bättre verktyg för att skapa en bättre värld för alla. Per, du är professor i svenska språket. Hur tacklar du den här frågan? Den forskning som jag har sysslat med tillsammans med kollegor har handlat om inträdet i skriftspråklighet och hur skriftspråklighet ger tillgång till olika sociala praktiker. Och jag har haft möjlighet att studera de här sakerna både i forntiden när runorna var nya och i samtiden i skrivandet i skolan. Och det är klart att sett ur det tusenårsperspektivet då så har det skett en otrolig demokratisering av skriftspråklighet. Så att vi har gått från att bara en liten elit i samhället kunde behärska skrift till att skrift är någonting som vi hanterar alla på våra smartphones. Men jag tror ändå att jag skulle vilja säga att den samhällsutmaningen som är viktigast för den här forskningen är just den fortsatta demokratiseringen av skriftspråklighet. För man kan inte tänka sig detta som det följer någon slags naturlag bara för att vi har nya skriftteknologier.
utan det här är någonting som hela tiden är utsatt för motstånd. Så att, för att ta ett konkret exempel, det är lika lätt att ta sig hit till Humanisten från alla delar av stan med hjälp av spårvagnar. Men det är ändå så att det inte är lika lätt att komma hit med bakgrund i alla skolor i olika delar av staden. Och där kan forskning kring skrivdidaktik vara en pusselbit som kan ge lite bättre förutsättningar för alla att ta sig vidare. Tack. Joakim, professor i filosofi. Vad svarar du? Jag forskar om moralfilosofi och politisk filosofi. Och det handlar ju om att förstå och teoretisera kring hur vi ska leva tillsammans. Och där tänker jag mig att den praktiska filosofin är väldigt relevant för de stora utmaningar vi står inför som samhälle. Med klimatförändringarna, med liksom globala orättvisor, förändrad digitalisering förändrar hur vi relaterar till varandra. När dessa saker förändras så inser vi också att vi behöver förändra hur vi relaterar till varandra. Ganska naturligt, men filosofin bidrar då med principer för detta, teorier. Och jag tycker att några av de viktigaste frågorna är hur vi ska fördela ansvaret för att lösa våra problem, för att hjälpa varandra. Vad är min roll som enskild individ, som enskild konsument, som enskild röstberättigad? Vad är våran roll här som universitet eller i vår profession eller som grupper? Och vad är statens roll, politikens roll? Va? Det är en ganska mänsklig egenskap tror jag att skylla på någon annan och säga det får någon annan lösa och man sitter fast i sina vanliga rutiner, vanliga roller. Men som sagt, i takt med de här förändringarna så behöver vi nya sätt att relatera till varandra och då behöver vi filosofin. Och den delmängd av allt detta som jag är speciellt intresserad av, det är liksom skärningspunkten mellan vårt ekonomiska tänkande och vårt moraliska tänkande, hur vi relaterar till varandra. Vi tenderar att dela upp de här i två, så att säga. Vi har en modern ekonomi där vi gör som man gör inom ekonomiskt tänkande och vi så att säga tar inte alltid in vårt moraliska tänkande i det, vilket leder till stora problem när vi står inför stora klimatutmaningar till exempel, så har vi samtidigt väldigt svårt att rucka på våra ekonomiska principer även om vi inser att de inte är hållbara. Vi måste förändra oss för att de här utmaningarna står för dörren. Så sitter vi ändå fast i vårt ekonomiska tänkande. Den liksom konflikten eller skärningspunkten tycker jag är väldigt intressant. Flera av er har liksom varit inne på de här frågorna om att utveckla samhället, att värna demokratin, att förfina mekanismer, att lösa problem och så vidare. Om jag ställer en fråga så här brett, så tycker ni att humaniora och humanistiska vetenskaper har en särskild roll i det fältet? Eller gäller det liksom alla lika? Eller finns det något särskilt som humaniora kan bidra med där? Lena ser ut som... Ja, för det var precis det jag satt och tänkte på när jag lyssnade på er. Så tänkte jag att vad viktigt det här är. Och att vi med våra olika perspektiv på just... Eftersom vi alla faktiskt kom tillbaka till det här med demokratifrågan. Och vi hade olika ingångar som kanske är lite oväntade för människor som inte känner till humaniora. Att detta är ett viktigt bidrag just till det som står på spel idag. Så det var väldigt intressant att lyssna på er här. Språk och historia och arkeologi och svenska språket förstås och filosofin. Så jag tyckte det liksom var väldigt tydligt att vi har något speciellt att bidra med, tycker jag. Ja, där tror jag att det är viktigt att flera discipliner inom humaniora, att vi samverkar mycket mer. Jag kan bara ta som exempel. Jag har ju det här hällristningsarkivet i Tanum med hällristningarna och när jag tar upp folk från andra discipliner i humaniora, då händer det saker. Då gör de mest intressanta observationerna är oftast från en annan disciplin.
Och jag ser inte bara att vad bara humaniora kan bidra i det här, utan i samverkan också med andra naturvetenskapliga och tekniska discipliner och framförallt skapa förutsättningar till det. Det tror jag är av avgörande väsentlighet och inte minst för den här byggnaden i sin framtid då. Dels att vi samverkar internt mycket mer, men sen även med skapa förutsättningar, platser, rum för samverkan. Vi har ju exempelvis, jag har ett drivet projekt med Centrum för digital humaniora beträffande AI på hällristningar där vi lär algoritmer och träna för att klassificera, identifiera hällristningsmaterial. Det skulle jag aldrig kunna göra utan de forskningsingenjörer, utan de förutsättningar som de har. Och det nätverk de har då. Så jag tror att liksom samverkan är jätteviktig, interaktion, mer, alltså ett problem för universitetet är väl snarare att det går väldigt mycket parallellt. Va? Och det gäller att bryta den här parallelliteten, skapa ytor för samverkan och interaktion på ett helt annat sätt. Va? Så som tanken är med det här huset. Andrea? Ja, jag tänkte när jag lyssnade på er alla andra och efter din fråga vad humaniora bidrar med, är just något särskilt den bidrar med är just det här med att man kan förstå sammanhang. Humaniora bidrar till att förstå sammanhang, dels historiska sammanhang, samhälleliga sammanhang. Och det är grundläggande i den här samverkan som jag också håller med. Det är väldigt viktigt. Johan nämnde här att det var en positiv upplevelse när det kom en kollega från ett annat område och tittade på det som han själv sysslade med. Att det gav en lite aha-upplevelse. Är det någonting som ni andra känner igen? Har ni varit med om det någon gång? Att det har varit de här mötena som har gett lite extra? Ja, Per? Jag tror det är nästan så min forskning har gått till senare år. Att språkvetare är ju bra på att isolera språk i texter och beskriva det i detalj. Men även om våra teorier säger att det har att göra med sammanhangen så är vi inte lika bra på sammanhangen. Men att jobba med elevtexter tillsammans med utbildningsvetare och litteraturvetare, att jobba med runinskrifter tillsammans med arkeologer och religionshistoriker, det är liksom det som har fått texterna att öppna sig. Så jag håller väldigt mycket med det som har sagts om vikten av det här tvärdisciplinära. Både för forskningen och sen för att också kunna tackla samhällsproblemen som vi började att diskutera. Lena, du hade... Också, nu bara för att knyta an till dig Per då också. Själv så jobbar jag också inom ett projekt om det digitala och sociala rörelser på sociala medier. Där vi också frågar oss vad teknologin betyder. Och det där är ju jättespännande och viktigt också att tänka på att sånt håller också humanister på med. Att knyta an till teknologin. Vi har ju haft flera sådana exempel här. För att det är verkligen en jätteviktig fråga för oss. Att förhålla oss till vad den gör med oss. Med världen, med våra förståelser och så. Att se hur de här är så hårt relaterade till varandra. Sen var det en annan sak, får jag säga den också? Ja. Ändå igång. Men ni pratar om vikten av sammanhang och det är ju en av våra stora grejer, verkligen. Jag håller med om det. Men när du pratar Per så tänkte jag också på den här vikten av att studera allt som inte hänger samman och som vi tror hänger samman. Det här att det inte är någon naturens ordning, att det utvecklas på ett positivt sätt, utan det är massor med avbrott och hot och elände. Men också i de här avbrotten så finns det också möjligheter. Och att i min forskning så har jag alltid varit intresserad av vad det ligger i när någonting bryts av. Och att det tar en ny väg eller så. Att sammanhanget faller lite eller har aldrig varit ett sammanhang och så. Och att inte tänka att det finns en naturlig utvecklingsordning som går mot det goda. Det tycker jag är jätteviktigt för oss humanister att arbeta med. En reflektion man kan göra där som också kastar ut lite grann, det är ju att det har funnits en diskussion under de senare åren just kring det här med tolkning och sanning. Alltså relationen tolkning och sanning. Kan man säga att någonting är sant? Eller är allting bara en tolkning av någonting som eventuellt skulle kunna vara sant?
Och där har ju då humanistiska perspektiv och humanistiska vetenskaper ofta funnits med i diskussionen på båda håll, skulle jag säga. Är det någonting som Joakim, har funderat på det? Ja, jag tycker att en viktig roll för vår typ av forskning är att så att säga, våga ha ett kritiskt förhållningssätt till alla försanthållanden. Det upplever jag ofta är min roll, att så att säga ifrågasätta allt, ifrågasätta varje del. Va? Och det är en av kärnorna, tror jag, i mitt ämne också. Man brukar säga att om två personer håller med varandra så är minst en av dem inte en filosof. Men därmed inte sagt att det inte kanske finns någon sanning för det. Utan jag tror att det förhållningssättet är ett väldigt bra sätt att se brister i sina församtalanden, sina resonemang och kunna ta ett bredare perspektiv. Ja, Andrea? Nej, jag tänker att alltså man söker sanningen på något sätt, men att det vi gör genom den här kritiska blicken är att vi också reviderar och tittar igen på vissa sanningar. Till exempel inom min forskning nu så tittar vi på 1800-talets kulturproduktion, litteratur och pressen i Latinamerika. Och man har oftast beskrivit det som en liberal århundrade där nationerna skapas. Men vi börjar undra, men var kommer konservatismen ifrån då? Den som blossar upp idag. Den måste ha funnits någonstans redan då. Och naturligtvis så har historiker beskrivit detta tidigare, men inom litteratur var det fanns inte. Man hela tiden upprepade att det var en liberal århundrade vad gäller kultur. Och när vi börjar titta på det så ser vi att det är inte riktigt så. Det var naturligtvis liberalt, men det finns väldigt mycket konservativa sinnen som dyker upp i litteraturen på olika sätt. Och då blir sanningen djupare på något sätt. Ifrågasättandet som en, så att säga, väg till en djupare sanning helt enkelt. Snarare än att ställa det ena mot det andra. Precis. Johan? Ja, det är intressant här. Jag tycker det är en intressant diskussion med dels det som du var inne på med evolution, kan man väl säga, eller devolution och hur du stoppar det här med sanning och sammanhang och kritiska perspektiv. Och där bidrar ju idag humaniora, tycker jag, på många sätt också genom kritiska frågor till naturvetenskap ofta. Alltså vi jobbar ju väldigt mycket med naturvetenskap, med den här DNA och där vi då ifrågasätter men samtidigt driver upp nya frågor i det här då, va? Som man inte tänker på, och det är kopplat till det som du säger i sammanhang, kan vi säga, och det som du är inne på med social evolution eller devolution eller stopp, att allt det går inte linjärt, va? De här, till exempel förhistoriska samhällen visar ju att de kan utvecklas något enormt och sen så liksom brakar det ihop och jag kan ta ett exempel på hur vi långtidsperspektiv på husbyggnation som vi har. Vi har haft ett hus som står i 4000 år. Idag, å andra sidan, under 1900-tal så har vi haft 5 olika husbyggnadstraditioner och man tittar inte bak i tid, va? Så att det finns mycket intressant där att använda och reflektera över och koppla till då. När det gäller evolution, när det gäller sammanhang och sanning då. Om man då skulle samla ihop sig inom, så att säga, inom era olika discipliner och tänka, vad skulle vara i fokus? Vad skulle ni vilja se ett starkare fokus på, en starkare inriktning, mer arbete kring för att just komma vidare i den här riktningen som vi har pratat om, kring det kritiska perspektivet, kring sammanhanget. Vi börjar med Joakim. Ja, jag efterfrågar ju att våga ifrågasätta grundvalarna för vår samhällsbyggnad. Då tycker jag det blir väldigt spännande när man försöker tänka så långt utanför boxen som möjligt. Det blir väldigt lätt att man fastnar i idén att på något sätt den svenska liberala demokratin är civilisationens högpunkt. Men är det verkligen det?
finns det liksom grundläggande fel vi gör? Så min egen forskning har handlat mycket om penningsystemet, det finansiella systemet som på något sätt göms bakom allting. Vi använder pengar dagligen. Är det ett bra system som vi har eller är själva systemet så att säga riggat eller orättvist på något sätt? Kunde vi tänka annorlunda kring en sån väldigt liksom grundläggande del av vårt samhälle? Det tycker jag är en spännande sak. Och jag tror att det finns många sådana breda frågor som vi kanske måste ställa i ljuset av de här stora utmaningarna som jag sa från början. Vi kan liksom inte, i ljuset av stora klimatutmaningar till exempel, så kan vi inte så liksom funkar det inte bara att säga men så här har vi alltid gjort och nej, det där känns inte igen och sådär. Utan vi måste nog våga så att säga tänka helt om och sen får vi se vart vi landar med det. Ja. Och där har humaniora en roll alltså. Ja, Per? När jag lyssnar på er, jag blir glad av att höra hur ni värnar de kritiska perspektiven och på ett sätt den långsamma forskningen, den eftertänksamma forskningen som liksom bromsar upp och ställer frågor igen. För mig är det ett litet dilemma i detta, för jag tänker på mina mellanstadieelever som snart borde kunna komma hit. Och en liten pusselbit är hur kan skolan förbereda dem vad gäller de språkliga utmaningarna som man behöver fixa. Och medan jag problematiserar detta så blir de äldre och äldre. Så jag kanske tänker att en lösning på det dilemmat skulle kunna vara att den forskningen som jobbar med språkdidaktik engagerar sig mer, involverar lärare och elever i processerna så att man prövar mer tillsammans. Så det händer någonting på vägen, även om det inte är liksom den bästa lösningen. Humanisterna kommer aldrig tro att vi kommer aldrig tro att vi kommer på den bästa lösningen once for all. Men det skulle jag nog vilja. Jag skulle nog vilja ha, ni är jättefina här, men jag skulle vilja ha mellanstadieelever här. Man tänker sig studenterna här. Va? Ja. För att där tror jag också är en väldigt viktig sak. Och där har vi faktiskt något att lära oss av naturvetarna, kan jag tycka ibland. Att de använder sig mycket mer av studentkraft. Men sen är det hur de använder det då. Som vi kanske inte ska göra. Men där finns det en mycket aktivare roll för studenterna. I projekt oftast, i tillämpningar. Som då man kan kritisera kanske på ett sätt då, men samtidigt så känner de sig mer involverade. Och det tror jag är väldigt viktigt för humaniora i framtiden också, att tänka om. Och inte minst med de här nya metoderna som vi nu använder, AI, det här som också kan stimulera och man kan visa på låg- och grund- och mellanstadier. Eller det här med långtidsperspektiv på människan, hur man utnyttjar landskap och att man försöker liksom hitta ingångar där som kan stimulera och aktivera studenter men även på grundutbildning då på ett annat sätt. Va? Andrea? Ja, det finns en stor konsensus i universitetsvärlden om att internationalisering är önskvärd och av godo, och det håller jag också med om. Men vad jag inte håller med om är att enda vägen mot internationalisering är att engelskan. Jag tycker att vi behöver inom de discipliner som jag verkar inom, och andra också, litteraturvetenskap, kulturvetenskap, inom samhällsvetenskap, ta språk på allvar. Om man inte gör det, om man inte erkänner språkets avgörande betydelse för att forma oss som människor, för att förstå vår plats i världen som individer, som nationer, som art. Ja, till exempel om man läser en roman av García Márquez på svenska kan man förledas att tro att man läser García Márquez och inte inse att det man läser är en översättning av García Márquez. Och det kan vara en väldigt fin översättning som Karin Alins översättning eller som Lina Wolfs senaste översättning.
där fina översättningar som också förtjänar en uppmärksamhet som texter i sin egen rätt. Eftersom de också, skönlitteratur är aldrig, kan läsas på många olika sätt. Så en översättning kommer aldrig att kunna följa alla spår som den skönlitterära texten erbjuder. Och samtidigt kommer den att ändra den texten på något sätt i det nya språket. Så den här medvetenheten, den här känslighet för språk och en lyhördhet för vad språk bidrar med och de kunskaperna som språk kan bidra med är någonting som jag ser som en utmaning att vi måste få in. Det kanske finns kunskaper för hur vi kan förhålla oss till naturen som vi inte har i svenska språket eller som finns i samiska språket till exempel. Etc. Ja. Lena? Ja. Ja, någonting som jag gärna skulle vilja se att genusvetare nu tar ett stort tag om, det är ju klimatfrågan. Jag känner ju det, eller har också börjat själv skriva om detta och tänka i de här banorna. Jag tycker att vi har mycket att bidra med där. Det handlar naturligtvis om, som vi har varit inne på redan, att den här omställningen vi står inför kan bli jätteojämlik. Klimatfrågan i sig är väldigt ojämlik. Män har större ekologiska fotavtryck, om man får använda det uttrycket lite, än kvinnor och så vidare. Men det handlar också om mycket mer, och där känner jag att de här traditionella eller de genusvetenskapliga perspektiven kan bidra med någonting som inte bara fortsätter att upprepa de här kategorierna utan också ser hur vi gör exempelvis genus på ett klimatfarligt sätt. Både när det gäller de som identifieras som kvinnor och män och att vi behöver liksom ställa fler frågor som är relaterade till identitet och förståelse av vem man är i relation till klimatet. Och där tror jag verkligen att genusvetenskap kan ha ett viktigt bidrag. Men sen är det ju också förstås någonting vi håller på med redan och som vi måste fortsätta med, och det är ju att forska om de auktoritära rörelserna. På ett globalt plan men också väldigt lokalt. Genusvetenskap är väldigt utsatt för de här rörelserna, men det är också ett väldigt intressant och viktigt område för oss att forska om. Vilket vi ju gör. Så där är det också något jag hoppas vi kan fortsätta att utveckla. Så det känns ju kul det här idag också, för jag tror man kan ha många samtal om detta i det här huset. Och så. Precis, och jag tänker att jag ser ju redan här i diskussionen så att säga korsande linjer där man skulle kunna mötas och diskutera vidare. Nu har vi pratat väldigt mycket om det som humaniora har att bidra med och det som vi är bra på och de möjligheterna vi har. Och det är det jag tycker vi också ska upprätthålla oss vid. Men det är ju ändå, det hänger ändå där en liten fråga. Så här, vad ser vi för hinder? Vad är det som gör att vi inte alltid når fram till våra önskemål? Vad uppfattar vi för hinder för humanioras tydligare och ökande plats i diskussionen? Joakim? Jag skulle vilja återknyta till ett samtalsämne som har varit uppe här, där om hur man förenar teori och praktik, eller på att säga, hur man förenar så att säga, forskningen och interaktionen med sina studenter och med samhället. Jag har ständigt uppfattat detta som liksom, en utmaning i min karriär, för att jag känner mig kluven så att säga, i min lojalitet. Va? Å ena sidan så gör man det här för att man vill förändra någonting och bidra med någonting. Å andra sidan så vill man ta ett steg tillbaka och ta det här helhetsperspektivet. Va? Och de där två går inte alltid ihop. I mitt fall då så vill jag förändra hur vi tänker ekonomi till exempel. Och då försöker jag förstås prata med ekonomiska aktörer och kanske finansiella aktörer då, banker och så. Och då är det inte jättelätt att samtidigt försöka få dem att ta det här breda perspektivet. Då kanske man får tumma lite på det och så att säga prata på deras planhalva, och det kan vara värdefullt i sig. Men sen behöver man också ta ett steg tillbaka och ta det bredare perspektivet. En relaterad reflektion kring det här huset där.
hur ska man tolka vårt nya hus? Är det ett elfenbenstorn, vi sitter här och får vara i fred och tänka fred? Eller är det liksom ett hus mitt i en park, så att det är mitt i stan? Jag tänker att vi måste försöka vara både och. Både få tid och ro att tänka själva, men också interagera med samhället. Ja, klokt. Någon annan som vill ta Andrea och sen Lena? Ja, jag spinner vidare på det här med språk, men det är ändå i den här otåligheten att vi vill påverka, vi vill att saker och ting, till exempel vi vill inkludera flera studenter från flera olika områden i Göteborg, från flera olika språk kanske. Men språk är ingenting som man lär sig fort, utan det kräver studier, det kräver tid. Så hur inkluderar man studenter som inte kanske behärskar svenska så bra, som inte har haft turen att gå i en skola där de har fått utveckla sin skrivspråk, men där de också har fått utveckla sitt eget första språk som är en del av deras identitet. Dessa stora utmaningar, hur får vi in dem när de ändå skriver, har svårt med skrift? Hur ger vi dem den hjälpen de behöver för att kunna klara sina studier? Så det ser jag som en jätteviktig och stor utmaning. Och hinder, så länge ett hinder. Ja. Både det som Joakim och Andrea lyfter är ju liksom organisatoriska också problem i akademin, och man ska inte förringa dem, men samtidigt är det ju också sånt som vi kan jobba med, identifiera och arbeta med och förändra. Jag ger de 2 sista orden till Johan och sen Lena. Jag tänker ånyo på det här med förutsättningar för att interagera, och där man skulle kunna se kanske det här nya byggnader som ett nytt manifest. Men att vi måste aktivt skapa arenor, platser, rum för interaktion mellan forskare, mellan olika discipliner inom humaniora, utanför humaniora, studenter. Så att det tror jag på ett annat sätt än det här lärosalsmötet då, va? Mer workshops, mer interaktion, och där finns det ju då faciliteter med datadriven forskning och annat, men också kritik och reflektion kring det givetvis. Och det tror jag är lite viktigt, att vi bryter upp lite de här gamla mönstren vi har, va? För det kan också attrahera studenter, men även på grundskola på ett annat sätt. Va? Känna att oj, här händer det något. Här jobbar de ihop och interagerar. Och det är inte det här bara möta en forskare i en lärosal som står och orerar. Va? Och det hänger ihop med det ni säger, fast kanske också lite tvärtom. Jag tänker på den akademiska friheten. Det handlar också om att få rätt att ha sitt rum, att få bedriva den forskningen som är viktig i det sammanhanget som man håller på med. Och då är det krafter som också tränger sig in och vill påverka och vill förändra och vill förhindra viss forskning, som till exempel genusvetenskap, som inte ska få rum då enligt allt starkare krafter. Så den där akademiska friheten är väldigt är hotad på många sätt. Men inte minst, alltså jag känner den väldigt konkret i min egen vardag. Så att därmed så, det ser jag som ett hinder, ett potentiellt hinder. Ja. Min förhoppning är ju att det här huset, Nya Humanisten, som är väldigt ljust och öppet och ligger i en park, ska vara en sån plats där man både kan känna sig trygg då, och att man får hålla på med sina saker, och att det är vetenskaplig kvalitet och pedagogisk kvalitet som är de avgörande frågorna. Men som också kan vara just det här att vi är attraktiva, att människor vill komma hit, att det finns saker här som gör att det är roligt att komma hit. Antingen bara att sitta och läsa, eller för att gå på en konferens, en workshop, ett seminarium, en diskussion, en debatt, vad det nu än är för någonting.
Och i den meningen så ligger ju huset väldigt fint placerat i parken och det lyser om det, och på kvällarna när hösten kommer så kommer det att lysa ännu mer än vad det gör under sommartiden. Och jag hoppas och tror att Nya Humanisten på det sättet då ska vara en fyrbåk i tillvaron som både rymmer det här att få sitta och jobba och få göra det ostört, men där det också är ett välkommen hit och läsa och plugga, välkommen hit och ta del av det som vi sysslar med här och lyssna eller bli delaktig på annat sätt. Så att med det så tackar jag er allihopa väldigt mycket för dagens diskussion. Och vi återgår nu till vår forskning och sysslar med den och planerar våra aktiviteter i det nya huset. Tack. Vi ses i trappan. Vi ses i trappan, ja.